Den här filmen ska handla om skala. Då pratar man, när man pratar om skala pratar man ofta om de här tre begreppen. Förminskning, naturlig storlek och förstoring. Vi ska börja titta på den här tändstickan som jag lägger bredvid naturlig storlek. För den är ju avbildad i naturlig storlek här. Då brukar man säga att den är i skala 1:1. När man skriver så här skala 1:1 så menar man att en centimeter här på bilden är även en centimeter i verkligheten. Om vi nu ska göra en förminskning av den här så vill jag att vi ska göra den i skala 1:2. Det betyder alltså att en centimeter på bilden ska motsvara 2 centimeter i verkligheten. Det betyder alltså att vi gör den hälften så stor. Då måste vi börja med att mäta tändstickan. Och så ser vi här att den är 4 cm lång. 4 cm kan vi skriva där. Och 4 cm delat på 2 blir ju 2 cm. Så om vi ritar vår tändsticka i skala 1:2 så kommer vi göra den 2 cm lång här. Egentligen är det ju inte bara längden på tändstickan som vi förminskar när vi gör en sån här förminskning, utan även bredden. Om man mäter den här noga så ser man att den är ungefär 2 mm bred. Och då betyder det hälften av 2 mm är ju 1 mm. Så vi ska göra det här strecket 1 mm tjockt. Och det är ju ganska svårt, men det blir ungefär 2 streck så här bredvid varandra. Så ritar vi till svavlet där framme. Här har vi nu ritat tändstickan i skala 1:2. Alltså en förminskning med hälften. Då har den blivit 2 cm lång. Om vi nu ska göra en förstoring istället. Så säger man att man gör det i skala 2:1. Då menar man att 2 cm på bilden som vi kommer att rita motsvarar 1 cm i verkligheten. När vi gör en förstoring kommer vi göra tändstickan större. Vi kommer alltså fördubbla storleken på den. Och var den 4 cm här i naturlig storlek kommer en fördubbling innebära att den blir 8 cm. I skala 2:1. Men ni minns ju att det var inte bara längden som skulle dubblas utan även bredden. Och den var ju 2 mm bred, alltså så blir det 4 mm bred här. Någonting sånt. Så här har vi gjort tändstickan nu. En förstoring av tändstickan i skala 2:1. Alltså dubbelt så stor. Nu ska vi titta på 2 andra exempel. Överst i bild har vi en gädda som här på bilden är 4 cm lång. Jag har ritat den i skala 1:20. Vilket betyder att jag har gjort en förminskning eftersom det största talet är här längst till höger. Det betyder att jag har gjort en förminskning. När det står 1:20 så betyder det att jag har förminskat gäddan 20 gånger. Om vi då ska ta reda på hur lång är den här fisken i verkligheten, hur gör man då? Jo, då får man utgå från hur lång den är på bilden. 4 cm. Och multiplicera det 20 gånger för att få hur stor den ska vara i verkligheten. Och 4 gånger 20 är ju 80. Så den här gäddan blev i naturlig storlek 80 cm. Det måste vara gammelgäddande, en stor gädda. Nedanför här så har vi istället en nyckelpiga som ser lite större ut än vad nyckelpigor brukar göra i verkligheten. Och det kan vi se här
Den är ritad i skala 10 till 1. Det betyder alltså att den här är förstorad 10 gånger. Och hur ska man nu ta reda på hur stor den är i verkligheten? Jo, om den på bilden är förstorad 10 gånger, då måste vi ju förminska den 10 gånger för att få den naturliga storleken. Och jag har ju mätt den här nyckelpigan och den, man ser att den är 3 cm lång på bilden. Och om vi förminskar nyckelpigan 10 gånger så tar vi 3 cm och delar det på 10. Och 3 delat på 10 blir 0,3 cm som är lika med 3 mm. Så att den här nyckelpigan borde i verkligheten alltså vara 3 mm. Och det låter väl ganska rimligt. Någonting så här. En liten nyckelpiga. En väldigt stor fisk och en liten nyckelpiga blir det. Så alltså, om det är någonting som är ritat i... att någonting är förminskat. Då ser man det genom att det står i skala 1 till... ja, hur många gånger man nu har förminskat den. Och för att få en naturlig storlek så måste man multiplicera med det här talet. Om någonting är förstorat på bilden så ser man det att det står förstoringens, hur många gånger den är förstorad, kolon 1. Och då måste man helt enkelt dividera med förstoringen för att få en naturlig storlek. Ett ytterligare ett exempel på när man använder skala. Känner ni igen här. Ni har nyligen haft orientering. Och när man orienterar så använder man en karta. Och den är såklart inte i naturlig storlek. Det skulle inte funka. Utan den här orienteringskartan är i skala 1 till 10 000. Vad betyder det då? Jo, det betyder att 1 cm på kartan är lika med 10 000 centimeter i verkligheten. Och 10 000 centimeter, det är ju inte, det är inte så lätt att tänka sig hur långt det är. Vi använder inte så ofta centimeter när vi kommer till sådana stora sträckor. Utan om vi gör om centimeter till meter istället, så 10 000 centimeter är ju lika med 100 meter. Så vad vet vi av det här då? Jo, om vi har en karta som är i skala 1 till 10 000 så betyder det att när man har kommit 1 cm på kartan, kanske här mellan den här kontrollen och där, ja, då har man gått 100 meter i verkligheten.